Vi pratar om fasadbelysningar och ja, alla de här fina lamporna som vi sätter upp i våra trädgårdar för att få det lite mysigare. Det är tryggt och det är fint för oss, men för nattaktiva djur och fladdermöss är det allt annat än trevligt. Och vi har med oss Jens Rydell som är docent i zoologi och som har studerat fladdermöss länge och väl. Vad betyder våra allt mer belysta och upplysta städer för fladdermusens liv? Ja, jag har studerat de här fantastiska djuren i 40 år. Så jag har sett sådär förändringar som, ja, på sistone särskilt. När jag började så gick jag igenom 100 kyrkor i Västergötland. Mest för skojs skull. Och jag fann en viss fladdermusart i hälften av dem, ungefär. Jag gjorde inte så mycket med det då, men 2016 kom jag på idén att göra om det hela, gå tillbaka och se vad som hade hänt. Då hade det gått 35 år, 35-40 år. Och resultatet? Resultatet var att hälften var borta. Och man frågar sig varför var de det? Vi börjar snoka i det där lite grann. Och det visar sig att det beror, i alla fall beror det på att man hade satt upp sån här tjusig belysning på kyrkorna. Men kan inte fladdermössen bara flytta då? Ja, då tänker man sig att de, ja, det trodde man väl först att de gör. Men det verkar inte som de gör det faktiskt. Man hittar dem inte i närheten. Alltså. De borde ha flyttat till grannen kan man tycka. Men det verkar inte som de gör det. Man gjorde ett experiment i England. Man försökte ta reda på det. Samma sak har hänt där, va? Det visar sig att de flyger inte ut, för de förstår inte att det är natt när lamporna lyser. De stannar kvar inomhus, äter upp den mat som råkar finnas på i kyrkvinden och sen så svälter de alltså. Och det verkar som att de börjar svälta om de, sen, och de dör eller om de flyger någon annanstans i sista stund, det vet man inte riktigt. Alltså. Men så, man hittar dem inte alltså. Och det ser likadant ut i Sverige? Det är likadant i England och Sverige. Mm. Det är man inte så många som har forskat på det här egentligen, för problemet är ju rätt nytt. Innan jag gick tillbaka till de här kyrkorna för 3 år sedan så är det ingen som har tittat på det alls, någonstans. Så att då kan man börja tänka sig, om det nu drabbar en art, en djurart, den som jag råkar ha jobbat med, så har det säkert drabbat många andra. Också, som man inte har, ingen har tittat på. Alla dessa nattjägare, nattdjur. Det finns ju, ja visst, mer än hälften av alla djur är nattdjur, eller ja, omkring hälften. Så att det måste ju vara många som drabbas av detta. Vad ska man göra då? Ja, nu ska vi inte skylla bara på kyrkan, för det här är ju, det råkar vara i kyrkan som jag såg det här, va? Men det, så här ser det ut på slott och herrgårdar, och det ser ut så på fabriker och folks trädgårdar, monument, vägbelysning och parkeringsplatser. Så att vi har liksom särskilt nu med den nya ledtekniken, så har vi brassat på för fullt i hela landet och fyllt det med lampor under trygghetens namn. Och det är klart att brottsligheten oroar ju folk, va? Jag måste säga att jag hör något till de skyldiga. Jag hade fladdermöss hos mig, men satte upp lampor. Nu är de, när jag tänker efter, inte där längre. Ja, då, ja, just det. Vad ska man göra? Ska man släcka lamporna nattetid då? Eller? Ja, det kan man väl göra. Men det är ingen idé att ha dem tända dagtid. Nej, men på kvällen kanske man vill ha dem. Just det. Det finns ju en del sådana här mellanvägar. Alltså. Man behöver väl kanske inte ha lamporna lysande klockan 4 på morgonen när det inte är någon ute. Man skulle ha en generell inställning så att vi lyser där det behövs. Men när det inte behövs så ska det inte lysa, då släcker vi. Det skulle ju säkert hjälpa mycket, tror jag. På vilket sätt behövs fladdermössorna? Vad är det, ett nyttodjur för människan? Det vet jag inte. Ja. Men jag kan ju säga vad man vet i USA. Ja. Där har man kollat vad de äter. Och det är en hel del skadeinsekter från jordbruket. Okay. Och när man har räknat på det, denna ekosystemservice kallas det för, som de står med. Och det är 40 miljarder om året. I USA, så att om man tänker att man har USA, något motsvarande effekt även och det är den kostnad som bönderna sparar på att få hjälp med skadedjursbekämpningen, så att säga. Det går åt 40 miljarder mindre gift. Men den nya tekniken påverkar inte bara då att man är mer benägen att lysa upp, utan också hur glödlamporna, det skenet, har också påverkat fladdermusens beteende. Ja, precis. I gamla tider, förr, så hade man kvicksilverlampor. De hade UV-ljus och de lockade till sig insekter.
Det snurrade fjärilar och myggor kring lamporna förr, va? Som fladdermusen äter. Det drog de nytta av. Alltså, därför var det mycket fladdermus och insekter i städerna förr. Och de ljusen skrämde inte bort fladdermössen? Nej, när det gäller att flyga in och fånga en fjäril, då kan de ta risken, så att säga. Då står de ut med det, ja. Ja, men de vill inte ha lampor där de bor. Mm. Det är det som är det viktiga. Där ungarna ska lära sig att flyga vill de inte ha lampor som ugglorna kan se dem, så att säga. Och var bor de då? Om man nu ska plocka ner en lampa för att... Precis. Det absolut viktigaste är ju, tycker jag, det är ju kyrkor och liknande ställen. Alltså, det är absolut nummer ett. Kyrkorna är ju alltså oaser i ganska fattiga landskap. Till exempel på slättbygden så är en kyrka en oas med massa arter. Va? Mm. Det är likadant i staden eller i barrskogen i norr. Då är kyrkan ofta rikaste, bästa platserna. De är jätteviktiga. Men det gäller ju också sådana herrgårdar till exempel och alla sådana. Va? Så släck ner i budskapet så får vi... Och när det inte behövs. Ja, så man kan ha sådana här rörelsedetektorer och grejer. Va? Där har ni den. Mm. Tack så mycket, Jens Rudell, för att du kom hit och pratade. Fladdermöss.